Efter nederlaget i Poltava 1709 var den svenska stormaktstiden i praktiken slut. På tröstlösa orter i Osmanska rikets provinser fanns åtminstone en som inte ville vidgå faktum, Karl den XII. Hur styrde han det avlägsna Sverige från sina nya uppehållsorter? Hur förhöll sig sultanen och värdfolket till sin gäst? Och vilka långsiktiga konsekvenser fick hans utdragna vägran att resa hem? Lars Eriksson Wolke, professor i historia vid Försvarshögskolan, samtalar med Åsa Karlsson, filosofie doktor i historia och huvudredaktör för Svenskt biografiskt lexikon. Martin Hårdstedt, professor i historia vid Umeå universitet och Peter Luthersson. Ja, sommaren 1709 hamnade Karl den XII i Osmanska riket. Hur kom det sig att han hamnade där? Det kan synas lite avlägset ur ett Östersjöperspektiv, men anledningen är ju katastrofen i Poltava i Ukraina då, i slutet på juni 1709 när svenska armén går under. Och Karl den XII lyckas då fly med tusental man efter lite kringlikrokar över på osmanskt område för att komma undan ryssarna. Det är egentligen grundorsaken, och att man var vid Poltava, ja, det handlar egentligen om att man den vägen sannolikt försökte svänga en lång krok upp mot Moskva och på det sättet få till stånd en slutlig uppgörelse med den ryska huvudarmén. Tanken var just att få till stånd den där slutliga uppgörelsen. Det var bara det att utfallet inte blev det önskade. Precis, man fick det slag man ville ha, men utfallet blev tvärs emot vad man hade hoppats på. Ja. Mm. Och Karl den XII hade varit iväg från Sverige i många år när detta hände i Poltava, och sen skulle han bli kvar i Osmanska riket i 5 år ungefär. Men under hela den här tiden så var han ändå envåldshärskare. Det är lite grann en paradox faktiskt. Och delvis lyckades det ju ganska bra att han kunde något sånär styra sitt rike. Men det är klart, inte fullt ut. Det var ju hemmaregeringen, rådet, som fick utföra hans order och kanske inte alltid gjorde det som han själv var. Var det den där Oxenstiernas goda administration som fungerade utan att den enväldige var på plats? Ja, ganska länge. Både den goda administrationen och också de militära reformer som hans pappa Karl den XI hade genomfört, så fanns det ju ett maskineri som ganska länge fungerade, men inte under hela den här tiden förstås. Men man märker ändå när han kommer tillbaka till riket 1715, då tar han ju greppet på ett helt annat sätt igen. Så visst gjorde det skillnad att han inte var på plats rent fysiskt. Men han hade ett fältkansli som var effektivt, Martin. Mm. Och det fanns ju med, och då ska man komma ihåg att när han kommer till Bender, då har ju det här kriget pågått, det är ju upp i 10 år. Så det är ju inte så att det är någonting unikt i situationen i Bender, utan de har utarbetat de här praxisen. Så fältkansliet var ju effektivt. Och det försvinner ju mycket av det materialet ju vid kapitulationen, som Lasse var inne på, i Perabolodsen. Så att vi vet inte så mycket i detaljer om det där egentligen. Exakt vad som gjordes och företogs där. Alla fall till 1709. Mm. För att sen bygger man ju upp ett nytt fältkansli som var gigantiskt och som man släpade hem under 3 månader 1714-15 till Sverige. Och där det Sverige finns igen. Ett bra material. Ja, ja, det finns ju allting kvar. Det är inte så väldigt undersökt. Mm. För att det var ju en poäng med det där, att man kunde inte fatta beslut genom att någon gick in till någon annan på ett rum och så pratade man med varandra, utan det var ju papper som skulle färdas långväga mellan Bender eller Vanitsa eller var man befann sig och Sverige. Jag tycker på något sätt så är vi så nära en experimentsituation som en historiker kan komma, att man kan isolera sitt objekt där, Karl den XII, om man faktiskt kan se nästan hela inflödet
av information han hade och också det som går ut, nästan. För folk kom ju ner och rapporterade muntligt också. Och så tycker jag en jättespännande aspekt som man inte får glömma bort, alltså dessa färder med kurir och hur lång tid det tog. Mm. Och jag menar mot det samhälle vi lever idag, det måste man ju komma ihåg här, hela tiden. Vad hade Karl XII för förhoppningar när han valde att stanna i de här olika platserna, Bender och den här lilla stan han byggde som hette Kalopolis? Hans uppenbara förhoppningar är ju att Turkiet ska komma med i kriget på svensk sida. Enkelt uttryckt, Karl XII har förlorat sin armé, sitt militära instrument vid Poltava, och då ska den turkiska armén ersätta det för att återigen öppna kriget mot ryssarna, medan man naturligtvis också rekryterar nytt folk i Sverige. Det är ju uppenbarligen det han är ute efter. Och då gäller det att på något sätt få turkarna att gå med på det här och locka med dem i kriget. Det är det hans diplomati siktar till en början. Och under en liten period så ser det ju ut som om det skulle kunna bli så. Det blir krig mellan Turkiet och Ryssland 1711. Mm. Och ryssarna håller på att lida ett fruktansvärt nederlag. Den ryska armén med tsar Peter själv i spetsen är inringad vid floden Prut av turkiska trupper. Och sen lyckas man efter förhandlingar, sannolikt mutor och annat, trasslas ur det här. Och det är det som Karl XII och svenskarna inte förstår. Varför släpper så att säga turkarna iväg ryssarna när de hade knutit till säcken bokstavligt talat? Så öppnar de den igen. Och det här tror jag att det är här man ska se skillnaden i det svenska respektive turkiska perspektiven. Att turkarna, för dem var Ryssland en stor och livsfarlig motståndare, ja. Men det var inte den enda motståndaren. Och för turkarna gällde det att få undan Ryssland som en öppen krigsmotståndare så att säga, för att eventuellt kunna koncentrera sig på andra fronter, vilket då kanske svenskarna inte hade full insikt i. Och andra fronter, det skulle närmast vara någonting som påminner om nuet här ett stycke in på 2000-talet. Motsättningen mellan sunni och shia, mellan osmanska riket och persiska riket. Så. Osmanska riket och persiska riket är ju dödsfiender, samtidigt som det persiska riket och Ryssland är stora fiender och utkämpar ett våldsamt krig alldeles efter det ryssarna fått fred med Sverige. Man börjar med det kriget 1722. Det är den ena fronten för turkarna. Den andra fronten, det är Venedig och framförallt Österrike och Ungern. Det österrikiska kejsardömet. Och där turkarna är hårt pressade under de här åren. Om man 1717 tappar Belgrad till österrikarna till exempel. Och allt det här måste ju turkarna tänka på. Man kan inte fokusera helt på Ryssland. Det går inte, och det förklarar på något sätt, tycker jag, varför man så att säga släpper iväg den ryska armén genom en överenskommelse, trots att man haft den inringad. Det här kriget, Sverige, Ryssland och det korta kriget mellan Osmanska riket och Ryssland, det ingår för Sveriges del i ett annat, ett större krig, det som vi kallar Stora nordiska kriget. Hur såg motsättningarna ut i det, Martin? Ja, det är ganska komplicerat. Först ska man nog säga att det pågår en annan maktkamp i Europa samtidigt. Det spanska tronföljarkriget är ju alla stormakter involverade. Och Stora nordiska kriget är ju på något sätt korresponderar ju med det här hela tiden. Och vid den här tiden så kan man säga så här, att sjömakterna, och då pratar man ju Holland och Storbritannien, de är den viktigaste aktören här, för de kan stötta eller skälpa den här svenska stormakten. Och de börjar nu under den här tiden när Karl XII är i Bender att bli mindre intresserade av att isolera och hålla ner det stora nordiska kriget, utan att kanske till och med gå in och börja faktiskt verka för att de svenska besittningarna i Tyskland ska hamna någon annanstans än hos Karl XII. Så att det är mycket på gång här under den här tiden, så man måste förstå det också samtidigt. Och från Karl XII:s sida så finns det lite intressen av att kanske börja vända sig mot Frankrike. Och man är god vän med kejsaren i det tyska området, det är man vid den här tiden. Så det pågår ett väldigt komplicerat diplomatiskt spel. Men sjömakterna är viktiga att förstå deras betydelse. Och de kommer ju in sen så att säga och spelar en roll när kriget avvecklas, men vi kanske inte ska föregripa det för mycket nu. Nej, det ska man inte göra. Huvudmotståndarna för Sverige förutom i Ryssland är ju Danmark och sen också Polen, Sachsen och Kung August vid den här tiden.
och som ju får ny kraft att börja verka mot Sverige när kungen är i Vänder. För Karl XII hade ju haft ett framgångsrikt fälttåg till att börja med. Ja, där hade ju kväst motståndet både mot Danmark och Polen. Men misslyckas ju i Ryssland, som Lasse har varit inne på här. Men då växer ju danskarna och polackerna till liv här, eller kung August, när han sitter i Vänder. Och det är faktiskt så att en dansk här landstig i Sverige, det är ju oerhört dramatiskt ju. Slås ju tillbaka vid Helsingborg. Men då när kungen är här i den här situationen i Osmanska riket, så kräver hans turkiska motpart att Sverige måste kunna ställa lite fler man på benen än de där 1500 ungefär som är där. Plus kosacker som jag har varit allierade med Sverige. Det i sin tur leder till att det tas initiativ på hemmaplan för att piska fram pengar för att kunna göra något sådant möjligt. Skulle du kunna kommentera lite vad som skedde då, Åsa? Ja, det är faktiskt kungen själv som driver på allra mest. För att man kan säga att det finns väl en viss krigströtthet på 1710-talet i Sverige. Och rådsregeringen, de flesta är lite gamla, de är lite trötta på kriget. Och de driver inte på så mycket som Karl XII hade önskat sig. Det är några få som Magnus Stenbock och någon till som gör det. Så att det mesta av initiativet kommer faktiskt nerifrån Karl XII i Vänder. Och bland annat då en förmögenhetsbeskattning som är någonting ganska nytt vid den här tiden. Och tanken är att det ska liksom nå helt nya förmögenheter. Så man har en slags bild av att det under snön ligger liksom en massa guld som man nu ska komma till töväder. Och det ordet använder man också vid den här tiden. Och liksom blotta de här tidigare obeskattade förmögenheterna som man tror framförallt att adeln hade. Och då inför man en förmögenhetsbeskattning under visst motstånd från hemma. Och som är progressiv så tillvida att den är lika för alla. Man har där inte ett samhälle som staplas i olika lager, utan man har den enväldige monarken och sedan har man undersåtarna, och för undersåtarna ska skatt erläggas på samma villkor. Precis. Utan ståndsprivilegier. Nej, det är det jag tycker är så spännande med den här skatten, att kungen liksom struntar i de här ståndsgränserna som ju har varit oerhört viktiga i hundratals år. Och där man har en slags heder eller ära, man tillhör ett visst stånd, man blir behandlad på ett speciellt sätt för att man tillhör det ståndet, även då skattemässigt. Och så struntar han i det och säger att ni, alla mina undersåtar, ni ska alla bidra på samma sätt till vårt krig. Och jag tycker det är också någon slags, ja, kan man säga protonationalism, det att ta i kanske, men det är ändå någon slags första steg till att tänka att det här är en nation under en kung. Och det har också andra sådana, vad ska vi säga, jämställdhetskomponenter. Det stärker till exempel böndernas äganderätt över sin mark. För att ska man då betala skatt för marken som en ägodel, så måste det ju försäkras att man faktiskt äger den och så. Och det där är ju lite tekniskt kanske svårt att förklara, men när man tar ut skatt för någonting och säger det här är din egendom och vi ska ta ut 2% skatt av den, och det här egendomen är skatterättigheten, alltså rätten att inneha en viss gård, så har man ju erkänt att bonden faktiskt äger den här gården, och det är nog första gången som man verkligen gör det. Sen vet jag inte hur mycket det uppfattades av bönderna själva, det kan inte jag svara på faktiskt, men det är ett viktigt steg i utvecklingen. Och om man tittar på de här konflikterna och då tar Ryssland till exempel, om man försöker se det ur lite olika perspektiv, vad var Rysslands drivkrafter i detta? Vad ville man uppnå i kriget eller i krigen som man blev involverad i? Egentligen samma sak i Östersjön, en eller flera hamnar. Jag ska komma ihåg att Ryssland vid den här tiden var utestängt från Östersjön. Svarta havet, samma sak, fast de mot turkarna.
Och i Kaspiska havet ville man ha namnen. Man hade Astrakan, men man ville kunna expandera i Kaspiska havsområdet. Och det var mot då turkarna och perserna. Det var samma röda tråd. Och varför vill man ha de här hamnarna? Jo, tsar Peter ville styra och expandera handeln på Västeuropa på det sättet få inkomster. Och han ville kunna kontrollera handelsflödena, inte handla över det svenskkontrollerade Riga eller Königsberg i Ostpreussen eller den självständiga staden Danzig eller någon annan hamn, utan han vill kunna kontrollera det här på ett annat sätt, tydligare sätt, och det är drivkraften för Ryssland. Och där kan man då säga att den där förlusten mot eller Osmanska riket 1711 som gör att man inte når krigsmål i Svarta havet, det sker ju först i slutet av 1700-talet. Ja, absolut. Det är till och med så att man tvingas backa från områden man har lagt beslag på, taget av turkarna. Man får lämna tillbaka det till turkarna och sen dröjer det ett antal decennier innan Ryssland så att säga är på plats igen vid Svarta havet. Och i den bemärkelsen så var ju det hela ur turkisk synvinkel faktiskt en framgång. Men det gjorde också att Ryssland blev, höll jag på att säga, ännu mer beroende av den framgång man hade i Östersjöområdet, och man kunde också flytta duktigt yrkesfolk vad gällde shipping från Svarta havsområdet till Östersjöområdet och så. Alltså i högsta grad, jag vet att man fick ju bränna eller lämna över sin flotta i Svarta havet till turkarna. Och det var en del av fredsvillkoren då som man lätt glömmer. Och det innebar ju också att ett stort antal skickliga skeppstimmermän, sjökaptener, styrmän, båtsmän och så vidare blev arbetslösa. Och då skickade man dem upp mot Finska viken där man hade då börjat slå sig fram. Och där man håller på att bygga upp en rysk Östersjöflotta. Och då får man ett inflöde av yrkesskickligt sjöfolk i Östersjöområdet som ryssarna använde både på stora seglande örlogsfartyg men också på roddargalärer som blir ett fruktansvärt farligt vapen mot svenskarna. Jag skulle vilja kommentera det där lite, just att det här årtalet 1703 när man ju förlägger plötsligt och börjar så småningom flytta huvudstaden är ju ett oerhört viktigt årtal. Alltså ryssarna flyttar sin... Ja, och som Lasse säger, jag påminner mig att det finns en brittisk historiker som heter Geoffrey Parker. Han säger ju att dels som Lasse säger, det här med handeln är ju en drivkraft för den här ryska staten. Men det finns också ett annat sånt där klassisk drivkraft, att man har inga naturliga barriärer, utan den här ryska staten, den hela tiden väller ut mot kanten, och där den möter minst motstånd då här, då är det ju just i Östersjöområdet, va? Och de här två riktningarna, de är ju så klassiska. Det ser vi ju, vill jag påstå, än idag. Nu kanske långt från 1700-talet, men det är ju så klassiskt. Och de kommer igen hela tiden. Östersjöområdet och Bosporen ut i Medelhavet. På ett sätt kan man säga att hela Europas karta och så, och inte bara Europas utan bortåt öster, är ju i gungning vid den här tiden. Och där sitter kungen. Vi kanske ska berätta var han sitter lite närmare också. Var är de här olika orterna? Var ligger de? Osmanska riket är ju ganska stort. Så. Ja, de ligger ju först i det som idag är Moldavien och Transnistrien. Det är ju en liten utbrytarrepublik som man brukar säga att själva Bender ligger i den idag. Men det är ju inom det som vi uppfattar som Moldavien. Och sen försvinner man ju ner efter kalabaliken i Bender 1713, så flyttas man till det man kallade Adrianopel, Dirne, som ju ligger på den turkiska sidan. Och sen flyttades kungen igen. I det nuvarande Turkiet. I nuvarande Turkiet, ja. Och det här ligger ju precis vid gränsen till Grekland. Så sen flyttas kungen till Demotika, och nu heter det Didymoteiko. Eller hur, Lasse? Kommer du ihåg? Ja. En liten grekisk stad väldigt nära Edirne då. Och där har kungen inte med sig alla sina soldater utan bara en liten hop. Sådär. Nej, för att ungefär 1000 soldater är ju kvar där i Bender under de här sista åren och får också marschera hem då efter att kungen försvinner iväg 1714. Du nämnde kalabaliken. Då, när vi är vid kalabaliken, då måste vi ju berätta vad var det här? Vad var kalabaliken? Jo, det uppstår ju en ganska långvarig konflikt att Osmanska riket eller Osmanska ledningen vill ju att Karl XII ska
åka hem. De vill bli av med honom helt enkelt. Och han kallas järnhuvudet Demirbas för att han säger nej, jag kan inte. Han säger nej till alla lösningar som de kommer fram till. Och han kräver enorma turkiska arméer som liksom ska marschera hem med honom. Och det är ju ingen beredd att ställa upp på. Till slut så blir man så upprörd som man belägrar den här Karlopolis, där hans lilla stad där utanför Bender, och försöker liksom ta kungen med våld. Och det lyckas ju, de är ju så få, det är ju en gigantisk osmansk armé som belägrar. Och man tar kungen till fånga och man för honom då till de andra orterna. Och till slut så löser han ju problemet själv genom den här ritten hem på 14 dagar genom Europa, inkognito. För det var antagligen enda lösningen i det läget. Hade han rest på något öppet sätt så hade han ju säkert blivit tillfångatagen av fientliga makter. Men det där hängde delvis samman med att turkarna de hade ställt det där kravet att han skulle ställa soldater på benen. Hur ska man se på det kravet? Var det ett svepskäl för att inte gå in på krigshandlingar mot Ryssland? Eller var det autentiskt? Vad säger du, Lasse? Jag skulle säga att det är ett svepskäl, men det kan vi ju inte veta säkert. Utan det handlar ju om turkisk förhandlingstaktik också. Vad som är riktiga kort och fejkade kort, så att säga, det vet vi ju inte. Men jag tror att turkarna resonerar så här, gissning då, att ja, vi ställer kravet på att ska vi gå med i kriget ska det också komma en svensk armé. Den måste komma via Pommern, det svenska Pommern på något sätt. Annars går vi inte med. Och så är man medveten om att den här svenska armén kommer aldrig på fötter sannolikt. Och kommer den på fötter så kommer den inte ner till Turkiet. Det kommer att hända en massa på vägen. Det vill säga, det här är ett bra svepskäl för att säga nej utan att behöva säga nej. Du behåller goda relationer med Karl XII och Sverige samtidigt som du inte tvingas gå i krig mot Ryssland igen. Och då liksom klarar sig Turkiet undan den här diplomatiska problematiken. Men det är min gissning. Men konsekvensen blir som ni har varit inne på, att Sverige och framförallt Karl XII är benhårt på att vi måste behålla Pommern. Det är den enda bas vi har på kontinenten för att kunna skicka den här armén. Medan riksrådet då, med Arvid Horn, rådspresidenten i spetsen, ju driver tesen att vi måste släppa Pommern. Då kan vi bli av med ett par av våra fiender, Hannover, Preussen. Vi kanske kan få bättre relationer med England. Släpp svenska Pommern. Men det kan ju inte Karl XII gå med på, för då faller liksom hela hans turkiska upplägg. Heidenstam har ju idén att vad Karl XII syftade till, det var ett protestantiskt statsförbund med Sverige som ledande nation. Ja, honom själv som ledande gestalt. Vad vet man om detta? Ingenting. Man kan förmoda, men det är besvärliga med mina källor, sådana som Tegnér och Heidenstam och så, de är inte alltid kassaskåpssäkra. Men det besvärliga är ju med Karl XII egentligen. Martin var inne på arkiven som förstördes i Perevolochnat. Väldigt mycket av både politiska beslut, planer, militära sådana satt här inne i huvudet på Karl XII. Han delegerade väldigt lite. Han berättade för sina underlydande vad respektive person, general eller annan, behövde veta för att utföra sin uppgift. Men ingen hade helhetsbilden. Och han skrev ytterst sällan ner någonting som pekade i en sån riktning. Det är därför vi sitter och så här gissar om vad han egentligen ville och tänkte. Och sen ska man också komma till ett otroligt komplicerat maktspel i Europa. Det är ju inte som idag med stater och konventioner och sånt här. De här katolska makterna som ju Lasse är inne på, den här, att man, eller du var ju inne på just att han vill skapa någon sorts protestantiskt förbund där uppe. Frankrike och de skulle snarare vilja se det som att ja, men Karl XII ska ha kvar svenska Pommern för att bryta de här tyska protestantiska furstarna. Mycket komplicerat hela tiden det här spelet. Och där är ju faktiskt Karl XII en bricka, ska man väl ha klart för sig, när han sitter i Bender. Och han sitter klart i Bender och får en massa besök av Sendebud. Ja, och vet inte riktigt vad som händer. Och som vi har varit inne på, den här expeditionskåren är ju som ett mantra för honom hela tiden, att få fram denna. Stenbock landstiger ju sen så småningom. Han segrar vid Gardebusch, men sen så försvinner ju den här och stängs in i tändningen så småningom. Så att det jag tycker är väldigt fascinerande just, vad vet Karl XII, det är inne i hans huvud.
Han kan ju bara haft en väldigt, väldigt splittrad bild av egentligen vad som hände och hur han skulle agera. Men det har gett en massa jobb åt historikerna, ja, för alla kan sitta och fantisera om vad han egentligen vill. Men vissa saker vet man på den här ritten. Det var ju så att Karl XII hade skuldsatt sig väldigt mycket när han var i Osmanska riket de här åren. Det är klart att det blev så. Det fanns fordringsägare. Mm. Och de hängde med. Jag tror det finns listor. Alltså det var ett 60-tal som åtminstone stannade någon lite längre period i Sverige, som då hade kommit med i kölvattnet på den här stora transporten från Osmanska riket 1714. Och de kom då, bosatte sig i Karlshamn, ganska många av dem, under en längre period. Och åtminstone hälften av dem var muslimer, så att det är antagligen den första liksom större kontingent muslimsk befolkning som vi har haft här i Sverige. Vilket man inte fick vara heller? Nej, egentligen inte, utan Karl XII ger ju ett tillstånd att både muslimer och sen var det också judar och även ortodox kristna som hade följt med, de har rätt att utöva sin religion bakom lyckta dörrar och även begrava sina döda då, för de stannar ju, den som stannar längst tror jag det är någon stackars judisk köpman som är kvar i 40 år i Sverige för att få ut sina pengar. Och de får ju väldigt mycket underhåll, ganska högt belopp när de är i Sverige. Så att de kostar nog den svenska staten mer än vad deras skulder var värda till slut, några av de här. Men det är en rätt spännande historia som också är ganska okänd. Jag skulle vilja nämna en annan sak, och det är ju Mazeppa. Kosackhandlingen, ja, som man ju får direkt nu till spibbar när man hör. Alltså den ukrainske hetmannen ju som stödjer Karl XII. Han dör ju själv i Bende. Men hans son följer ju med hem och blir ju kvar, som jag har förstått. Orlik, hans efterträdare. Mm. Och det är ju lite, också en märklig företeelse där liksom dåtid och nutid spelar ihop här på något sätt. Ja. Men sen kan man se historiens långa linjer på annat vis också. En gestalt som förekommer hos Heidenstam till exempel, det är ju Gustav Celsing den äldre, skulle vi säga nu, som är sändebud vid Höga porten. Och två av hans söner blir det senare under 1700-talet. De förvärvar en egendom i Istanbul. Som vi fortfarande äger. Som vi fortfarande äger. Ja, det är ju hans son som köper den här tomten. Och det stod ett hus då som sen brann och man byggde ett nytt. Och det är ju det som är konsulatet numera, som länge var vår ambassad. Men konsulatet i Istanbul. Ett jättefint läge, tyckte de. Och det tycker ja, man det fortfarande. Ja, det är det ju verkligen. Fantastiskt. Ja. Absolut. Men där kan man säga att det här Karl XII:s vistelse där, det skapar ändå en väldigt långvarig relation och stark relation egentligen mellan Turkiet och Sverige. Så. Och inte bara diplomatiskt tycker jag, för att det fanns ju redan då på 1710-talet så märker man att Karl XII har mycket vidare intressen utav Osmanska riket än de militära. Förutom den diplomatiska alliansen så vill man ju gärna börja med handelsrelationer. Så man skickar ju runt folk som ska liksom titta, vad finns det vi kan handla med här? Vilka av våra produkter skulle vi kunna sälja i Osmanska riket? Och man har också ett väldigt stort intresse för hela området, för kultur, historia och framförallt då Bibelns länder, som ju var en del av Osmanska riket, och de antika länderna, de antika platserna. Så att det, liksom, det skapas ett allmänt stort intresse för Osmanska riket som sen lever kvar kan man säga under 1700-talet och stärks under hela 1700-talet. Om inte nu vår tid hade runnit ut så skulle vi ha talat lite om de stora samlingar av turkika som kom att hamna hos familjen Celsing på Biby och som nu, ja, vilket år det var, 2012, 13, 14 kom att försvinna till största delen till emiren i Qatar, eftersom fideikommissystemet gjorde att familjen inte kunde behålla den här enormt fina samlingen. Men tyvärr, vår tid är ute. Tack så mycket. Tack. Tack. Tack.